Vi har varit väl. Mm-hmm. Skolresa, 4 år sedan. Ja, det här är Lovisa. Jag berättade i början av året att vi skulle få en ny elev. Hej, jag är Lov. Jag skulle inte. Vi kanske ska ta och sluta lyssna på fucking spallet och dra åt helvete. Mm. Så ni är ett par? Du vill inte typ gå balen med. På Insta så slipper höra hur Love utnyttjar dig från mig. Du suger inte! Mitt fel. Vet du när du får komma hem igen? Oh fuck. Det är slut med något så. Cornelia, vad är det här?